För 50% svenska folk, så 50% är det lite skrivet. Och då brukar det ju vara att man vet att de, alltså typ att man svinner det, alltså då vet man att de har ju chans till sig. Ja, det är bara lite så för att man har avgjort redan svenska folkens röst. Man räknar.